blood on my hands. A mind filled with anguish and guilt. A sacrifice for my land. The beginning. The crypt. Fan vad man inte kan filma alltså. Varsågod. Tackar och bögar. Ska man få nattmode eller inte då? Va? Nattmode. Ingen aning. Ja, vi börjar med symbolen här då. Få in här. Tar du ner till? Fan vad gott det lät. Det var gott. Grejer också. Va? Batman-grejer. Ska jag stå och hänga i ögonen så kan du komma ut på min röv med så här. Om man ska komma... Så här man står... Om man ska man zooma in röv med. Ja visst. Hej, är du kort idag? Jag tror det. Ska du med på hur de inte knulla? Ja, varför inte? Det är fan... Sen har vi... Sen fan man går och skickar med den där. Ta sig! Det här är köttigt. Virvel! Fick dig i spegelbilden. Hamnar jag i bilden nu? Ja, jag fick spegelbild på dig. Jaha, schysst. Fört. Kom jag in emellan eller någonting? Ja, det går. Det är bra. Ja. Bra, bra med synd att säga, men det går. Yeah. Nu blir det dippen i dag då. Fan vad det grötar sig det riffet då. Vi behöver inte spela en gång. Programmera Roland sen. Martin, jag kan hoppa över och spela introt. Så bara och gicka sitt här. Kör som vi brukar. Ha? Nej, vi kör som vi brukar. Ja! Den... Ja. Ha? Den var dödsstraff på röra här framme. Det är lite borta att röra va? Vilken? Den här uppställningen där. Jaha, nej, den har inte sett igång. Räknar jag fel?
Thank you.